Välkomna till Puttsnack. Desperationen sprider sig. Vi står här på Jönköpings golfklubb och som ni ser så är det fortfarande mycket snö. En öppning av banan mot ordinarie när jag... 2 veckor räcker ju inte om det inte exploderar och kallt ska bli i påsk. Så framåt mitten av april, tidigast och otur inte förrän i slutet av april. Vi ska åka runt och se om vi kan få tag i någon TVC-are och se hur han jobbar med sin abstinens av vad som rör sig i hans huvud. Och vi hoppas även få en kort pratstund med Rune Thors nya vd Jan Thulin. Häng med! Kolla! Hör du mig? Ja. Ja. Ja, men klockan är bara 9 egentligen. Ja, de ser på hemsidan att du är ny vd. Även om det är tillförlånad här nu då, men ja. Ja. Ja, tycker jag i alla fall. Hur går det med golfabstinensen? Ja, det är ju skitjobbigt. Ja. Nu är det som bäst. Det finns ju plats för dig och mig att Porto Santos fortfarande har så jag. Ni får åka med mig och Per. Ja. Det hade varit något där. Ja. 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 Vi ska hålla upp BNP. Ja, det är bra. Var hemma och lycka till med det nya uppdraget. Det kan ju behövas. Ja, vi jobbar kafkanskt här. Hälsa mig att de gärna får svara också. Det ska du få förklarat mig någon gång vad det innebär. Ur kaos kommer ordning. Aha, ja. Okay. Ja. Ja, jag ska säga det till dig. Det är bra. Så gott. Ja. Hörs vi. Vi har förvarnat Stefan Johansson i förväg om att vi skulle komma. Vi kör ju inte med dolda kameror och sånt och då vägrar han. Vi hoppas han har kommit på bättre tankar så att ni får ta del av hans funderingar och hur han jobbar för återkomsten till toppen i maratonligan. Till slut lyckas vi alltså ta oss in till Steffe. Första gången in hos Steffe. Spännande. Vad har han för strategi för att ta tillbaka första platsen i TVC? Stefan sitter och njuter av matchspelet på Viasat Golf. Hej Stefan! Hej! Vad trevligt att du släppte in mig. Ja, det gjorde jag väl något fel där. Som gjorde. Du har viss tveksamhet. Ja, visst var det. Ja, jag kan inte förstå varför. Nej. Ja, har du kommit över spelet på... Rune Thors och Spanien eller? Ja, det är glömt sen länge. Det är glömt sen länge. Ja, men... Du, det är snö ute, men du har hållit igång ganska bra i vintern med golfen har jag förstått. Ja, vi har ju kört på en vinterträning. Det är det. På strandläggen. Och var ni har kört 8 gånger eller 10 gånger, något sådär va? 8 gånger, eller? Ja. Nej, det är tränaren. Ja. Och vad är det ni har lärt er? Det ska vi visa när vi kommer ut på banan. Okej. Okay. Yeah. Ja, det, om jag förstått det så är det mycket att vrida på kroppen och komma rätt till bollen. Men ja. Det finns mycket rörlighet. Mycket rörlighet. Mm. Och det skulle ju kanske någon annan också behöva. Du, förra säsongen spolierades ju ganska mycket av en häl som ställde till för det. Hur är läget i året? Hälen är väl rätt okej. Den är inte fullt återställd, men golfen ska väl inte bli lidande av den. Nej, för det blev väl så att för första gången på väldigt många år, jag vet inte, historiskt sett tillbaka, tappade du ledningen i maratontabellen? Har det hänt? På några år, nej. Det kan ha varit första gången, ja. Jag vet inte, men så kan det vara. Och nu är det riktigt jämnt, va? Nu är det jämnt. Du och så Edfors, men även Bosse i närheten, va? Eller var det Janne? Ja, kan vara Janne. Ja. Eller Bosse. Ja. Jag vet inte. Målet är förstås att ta tillbaka, förstår jag. Ett delmål.
Det är målet. Ja, det andra det målet. Följer med, tar man till IC2 så tar man även. Ja, det är det som huvudmålet tar. Så är det. Materialsidan, något nytt införskaffat till Bergen? Inget nytt. Ny sving? Kan vara. Eller ny gammal. Ny gammal. Lite renoverad. Lite renoverad. Högre hastighet, lite mer längd. Eventuellt. Ja. Vilka är de största utmanarna denna säsongen? Alla på tornen. Alla på tornen. Ja, tack Stefan för att du tog dig tid och... Ja, vi hoppas att snön ska ge sig så att vi får utrymme för våra intressen, för just nu så är det ju lite sek, tycker jag. Mm. Så är det. Ha det gott! Ja, Stefan har alltså tränat en hel del och har 8 lektioner bakom sig. Jobbar med sitt hjärnspel. Ja... Ändå illavarsande att hälen inte är 100, även om man tror på golfspel. Hoppas verkligen det håller. Ja, vi ska nu ta oss vidare och besöka en gammal TVC-spelare och se läget, om han funderar på en comeback på touren. Inte denna säsong då vi alla redan är 12 spelare, men kanske längre fram då hans innebandyuppdrag kanske tar slut. Vi ska vidare till Mats Roman som bor ute på gamla Ljungarum. Glädjen här uppe på A6-området är att det faktiskt inte är någon snö och golfbollen står där. Och ja, i väntan på golf så har ni möjlighet att följa Puttsnack om drygt en vecka. Då kommer vi köra under rubriken Filmen om Per. Vi kommer följa med Per Thibom, A6 förra ordförande på Porto Santos, och se hur hans vänsterspel kommer gå. Om Porto Santos är någonting där vi ska lägga en kommande Runotors resa. Nu är det ju inte så att jag bestämmer över detta längre, men när jag är åter om några år så kanske jag kan påverka innehållet. Vi tar oss till Mats. Vi är in på Igelkottsgatan och ser golfspelaren. Välkommen till Puttsnack! Hallå! Tjenare! Hur är läget? Det ser bra ut. Du tänker på golfsäsongen kanske? Ja. Ja, men nu börjar det åtas lite. Det börjar ju vårkänslorna komma fram. Ja, lite så. Och det är ljus. Klockan är 7. Det är bra med sommartid. Ja, för fasen. Så nu är det bara det vita som ska bort här, så blir det ju kanon. Du ska visa mig lite nya saker. Ja, lite vi måste godiska. Gå ner i hemlurummet nu och kolla lite spiskoka här, tänkte jag. Så du får se vad du ser fram emot i år när du ska toska lite på banan, va? Ja, haka på. Ja, då. Nu har vi kommit ner till gömmorna här. Jajamän. Du vet, här är nu M2. Åh. Oh. Kinesisk eller nej, svensk? Nej, för fan. Det är svensk kvalitet. Stiffat. Ah. Ah. Vi har även införskaffat en spol. Stiffat. Mm. Och sen har vi då de kinesiska pinnarna som jag hade innan. De har bytt ut då. Två nya här kinesiska pinnar. De är inte heller använda ändå. Så att jag behöver lite nya skor. Är det Woke 7 eller Woke 6? Det är våfflor. Woke 6 ser jag att det ja. Ja, det är samma som jag investerar i. Ja, de andra kinesiska funkar ju utmärkt. Ja, så nu är det nya kinesiska pinnar. Så att jag hoppas att det ska sitta lika bra som det gjorde sist. Så att, jag är riktigt jävla sugen alltså. Riktigt sugen. Och hur är det med kommande TVC-medlemskap? Jag vet att nästa år så är det fortfarande JIK och innebandy. Men hur går dina tankar? Ja, men det är alltid spännande att vara med på sådana grejer som man har något att se fram emot hela tiden. Sist vi gick av så blev det för mycket med innebandy och med golferna. Jag gick inte att få ihop det riktigt, men vi får se hur det blir med innebandy. När inte den med så då är jag med på banan. Ja, härligt. Tack Mats. Lycka till i år. Tack så mycket. Yeah.